och välkomna till Schlagerstudion denna onsdag. Den sista veckan, deltävling 4 står vi inför. Och du är i Göteborg, jag är i Stockholm. Ja, det kommer bli en liten sån vecka, lite mer den här veckan, där vi kommer få köra på det här sättet. Men så är det. Det är covid och det är jobb och det är grejer, så det får bli lite så här. Men det har inte stoppat oss innan, kan man Nej, säga. Nej, det har det verkligen inte gjort. Vi kör på våra onsdagar med de här praten efter uppspelningen. Japp. Yep. Och kommer göra så. Det kommer komma slag i studiet när ni förväntar er dem, oavsett hur vi ser ut. Hur vi ser ut. Vi ser aldrig lika jävliga ut. Ja, nu har vi hört alla låtar. Jag knäppte igen här. Jag kände det var lite väl naket. Ja, precis. Lite naket. Vi har fått de saknade pusselbitarna i det här slagpusslet 2021. Jag vet inte, ska vi börja på en gång eller? Vi kan väl börja, och ja, det är väl lika bra, vi kör dem från början. Jag hade lite märkliga wifi-problem 2 gånger när jag kastades ut ur den här upplysningen, och det var båda gångerna under låt 1, vill jag bara säga. Men jag tror att jag hörde olika delar, så jag kunde pussla ihop lite av detta. Vilket är lite intressant, för det är en låt som är lite hoppusslad av olika saker, är det inte det? Jo, men det är det väl. Den är liksom, det är lite Donna Summer disco, det är lite Alcazar disco, det är lite Alcazar pratan får leva vidare 2020. vad är det mer? Nej, men jag tänker bara att jag tycker att det är en typ av låt där man har liksom plockat olika delar, precis som du säger, från olika discolåtar. Så jag tycker inte riktigt att den håller ihop. Jag kan väl börja dra det här. Jag gjorde den liknelsen när jag skrev på Instagram innan, att du drog verskortet på Charlotta, att den liksom en låt som ska vara riktad till dig, och sen är den liksom inte riktigt där. Det är ju den här låten för mig, som gillar den här typen av, eller liksom lyssnar ganska mycket på så här Kylie och den typen, Dua Lipa, och har lyssnat ganska mycket på 70-tals disco, Donna Summer och hela grejen också. Du riktar dig till böger över 50, jag tackar det. Då kan jag åtminstone fortfarande inte vara där. Men jag tycker att jag ville nog ha lite mer. Jag tycker att det är helt okej, och jag tycker jättemycket om Tess. Jag tycker det är jätteroligt att hon går solo. Men jag tycker att det här är liksom inte en låt som är all that. Den är bra, den är kul blinkningar, men det känns lite som ett så här mellan nummer kanske, istället för en het finalkandidat på något sätt. Men den är ju liksom kul, men den är inte liksom, den är egentligen inte så här Afrodite-disco, den är inte Alcazar-disco, den är ju lite så här Studio 54-disco, jag vet inte vad den är. Det är någonting med den som inte klickar med mig, men jag hoppas att det blir kul att se på scen med tests och sådär, för då kan jag kanske supporta in den här, åtminstone ett andra chansen i alla fall. Men det var en liten besvikelse, måste jag säga. Jag hade nog inga förväntningar efter Linas katastrofala Victorious-försök. Så rankar den här strax efter det. Jag tycker att verserna var bra. De gillade jag ganska mycket. Men sen tycker jag refrängen bara är en stor axelryckning. Det är liksom så här, den bara pågår på något sätt. Under många gånger per turné säger det om olika låtar. Men det kommer fler. Det kommer fler. Men ja, jag är inte besviken, för det var nog typ det här jag förväntade mig. Och den fyller ju en kvot liksom. Ja, men det gör det ju. Ja, den fyller ju liksom ingen så här, nu jag ska till finalkvot. Utan den fyller liksom en så här, alla genrer behövs, och vi behöver gamla discodiver liksom. Och det kommer vara ett snyggt nummer, så att det är säkert härligt att öppna med liksom. Men jag tror inte att, jag har svårt att se att det här ska ha med toppstriden att göra. Men det handlar ju också, alltså det är två stycken, det kan vi bara säga, det är två det handlar om. Och sen är det 5 som slåss om de andra 2 platserna. Yep. Och den här kan ju ta en just på att det är glädje, och att det kanske är proffsigt och att det är säkert, för att hon kan ju det här liksom. Tänker jag. Ja. Men jag tycker att det är ju säkert en jättebra sak att lansera hennes karriär. Man fattar ju exakt vilken artist hon vill vara solo. Ja. På det sättet är den ju jättebra. Men jag håller med dig. Vi kommer komma till exempel, det här har ju absolut chans att komma att han är chansen. Men det är också chans att komma sist, skulle jag säga. För de där 5 kommer vi ju, vi kan inte säga någonting om det där förrän vi ser det imorgon, tror jag. Vad som kommer. Ja, vänta bara. Jag har bara börjat. Där placerar vi den. Låt nummer 2, Lovad. Ja. Lite så här svensk Spotify
pop typ. Vet du vad jag kommer fram till att det här är? Det är Miriam Bryant. Det är, ja, något, det är det, och hon betonar alltså så här, på samma sätt när hon sjunger som Miriam, ja, det är sant, gör. Det skulle kunna vara liksom en sämre eller en lite mer avskalad Miriam Bryant-låt. Miriam Bryant är ju väldigt tydlig, tycker jag, i all musik hon gör. Att det, är liksom så här, det här känns som en hit på ett eller annat sätt. Väldigt mycket i alla fall. Och den här känns, jag gillar den här, den har någonting. Men samtidigt står den lite för stilla under 3 minuter för att jag ska känna att det är farligt. Det här är en perfekt radiolåt, tror jag. Alltså jag tror att den hade det varit typ Miriam Bryant eller någon som hade gjort den, så hade det varit en hit. Nu vet man inte riktigt hur det här blir, för det kan bara försvinna när ingen vet vem lovar det. Men jag tror absolut den här har större chans att bli spelad på radio eller lyssnad på Spotify än vad den har i tävlingen, för det händer ju ingenting under 3 minuter och folk vill nog... Av bilden jag sett så verkar det också vara att hon står ensam vid sin mikrofon och så vidare. Sen kanske det händer någonting runt omkring, jag vet inte. Men händer det lika lite på scen som det gör i låten, så tror jag folk... släpper det lite när man är ett okänt namn med en sån här låt, hur bra låten än är. Så jag skulle nog det här är nog min starkaste kandidat till att komma sist efter att ha bara hört det, för jag kan inte liksom hitta så mycket mer än att det låter, som du säger, som någonting som ligger på Spotify, men jag kan inte hitta så många andra ingångar till varför det inte skulle komma någonstans typ, men det kan ju ändras när man har sett det imorgon, men jag tror att det här är min 7:a nu efter jag har lyssnat liksom. Ja, och det har inte gått jättebra för balladerna hittills i Nej, år. Precis. Liksom. Jag tror inte folk är riktigt mottagliga för det under ja, i dessa tider på något sätt. Vi liksom, det ska vara lite mer gladare. Men med det sagt så tycker jag att det är en helt rimlig melodebut och hon visar vilken typ av musik hon står för och gör. Så att, och det är en kompetent låt liksom. Så, ja. Ja. Jag kände att jag fick vad jag blev lovad. Åh gud, ja, vi spelar i kortet redan nu. Redan nu, det är lika bra att riva av plåstret. Vi hoppar vidare till låt nummer 3 som jag inte kommer ihåg. Efraim Leo, det är därför jag inte kommer ihåg den. Du får prata först. Nu kommer jag inte ens ihåg vad den heter. Best of me eller best of you. Just det, best of me, just det. Nej, men jag tror, eller vi har ju pratat innan lite, vi satt igång den här studion, att jag är lite mer positiv än du till den. Jag förstår varför den är här. Den har liksom den har någon sorts härlig liksom, den skulle kunna vara en ganska mycket bättre poplåt, känner jag. För det känns som att det finns något, men de har inte riktigt kommit dit, men det finns vissa element i den som jag som gammal liksom gitarrpopkille verkligen kan tycka är bra. Men sen tycker jag liksom inte att det håller inte hela vägen, så därför blir det inte en bra låt totalt sett. Och att jag inte räknar bort den här lika mycket som jag gör mig kanske lovad, för att lovad låter ju faktiskt mer än nu än vad den här är från Leo. Den enda liksom jag kom på som låt så här numera är liksom Shawn Mendes, så det känns som jag har använt på flera år nu på sådana här typer av musik. Men han är ju ändå kille, så därför sätter jag den överlovad. Jag tror att det här är väl 5-6 kanske, någonting sånt där möjligen skulle jag gissa. Jag var ju väldigt emot det här och tyckte att det var musik för ingen vid första uppspelningen. Och jag hade ju hört den innan, ska jag säga, en liten snutt av den och tyckte exakt samma sak. Men sen när den under uppspelningen presenterades att ha skrivit på ett camp, på ett sånt här mellocamp, då satte annan sträng i mig. Så att då började jag tänka lite grann på det. Och så lyssnade jag på låten igen och så hörde jag liksom inledningen och då hörde jag ett ljud som jag bara, fan, det där har jag hört förut. Sen kom jag på exakt vad det här är skrivet efter. Det här ska vara årets James Arthur-låt. Ja, så lyssna på låten igen och tänk att James Arthur gör den. För att verserna är väldigt, väldigt snygga. Jag tycker samma sak här som med Tess, att jag tycker att refrängen blir en stor axelryckning. Men det James Arthur har, det är ganska så här, det är meh-låtar som han lyfter genom sitt enormt speciella ID-rösten. Och det saknar Efraim Leo. Men jag kan mycket väl höra mig James Arthur göra den här typen av låt. Ja, det var vad som slog mig. Så jag bara kände att jag kunde placera in den i ett fack. Och då tyckte jag helt plötsligt att den inte var så dålig som jag kanske tyckte från början. Gud, här är så här, man svänger vecka 4 från liksom den sämsta låten i år till att så här, det här var helt rimligt. Men jag tycker fortfarande att, precis som du, att helheten inte, den saknar något liksom. Helheten är inte åvärt. Men 5 känns väl rimligt? Ja, 5 känns rimligt, absolut. Ja. Och det är så roligt, för när folk börjar snacka om camp, då blir jag precis tvärtom mot dig. Jag blir så här,
Jag är så trött på alla campskrivna låtar där man nej, har just gjort det där. Det var inget positivt, utan det var bara så här, när de säger camp, då kan man mycket, då är det mycket roligare att leka med så här, men vilken låt ska det här vara? Är det här Sia-låten liksom? Precis. Man tänker att det är så här olika rum på de här campen där det är liksom, ni som vill skriva Sia-låten, ni går till till skeppet. Det är konferensrummet där borta, men liksom, men det är bojen du ska till. Det var just det, du skulle skriva årets till mammas låt. Okej, det är bojen där borta. Det är liksom så jag tänker med de där campsen, vilket gör mig bara så här, jag har alltid pratat om, jag tror att det är det som kommer döda med livsvalen, speciellt när man nu liksom skryter om det också, att det är liksom, det här skrivit på ett camp, man bara, fast är det verkligen där, om vi tittar på vad som har vunnit Eurovision till exempel, med så här Duncan och allt det där som är skrivet liksom av artister själva någonstans, bla bla bla. Man får inte till någon Salvador Sobral direkt om man sitter på ett camp och vill låta James Harden. Samtidigt skrevs väl John Lundvik-låten på ett camp också? Ja, det är väl klart att man även, det är väl klart att det liksom lyckas och det har ju funkat. Men det är väl frågan om man vill komma femma för att man låter någonting eller om man vill vinna. Liksom. Absolut, det är väl absolut. Kanske det som är skillnaden. Men vi ska inte fastna i camp på campåret. Vi ska inte fastna i konferensrummet Bojen, utan vi tar oss vidare till låt nummer 4. Vad var det nu? Det är din mamma. Jag har redan glömt bort det här. Med In the Middle. Du får börja. Jag kan börja. Jag tycker att det här är en snyggare låt än Move. Jag tyckte Move var liksom så här först. Jag gillar ju de där tre kvinnorna. Jag tycker de är härliga. De är underbara att liksom hänga med. De sjunger fantastiskt. Men jag var ju också skitsur när Move vann. Det kan ju inte sitta här och liksom. Och vill jag att mamma ska vinna i år igen för tredje året i rad? Nej, det vill jag absolut inte. Hur mycket jag tycker om dem och hur mycket jag tycker om låten, så är inte det här min vinnare. Däremot tycker jag att det här är en tydlig finalkandidat. Jag kan inte tänka mig annat än att den går till final. Och jag tycker att det är en bättre låt. Det här är en låt som jag skulle kunna tänka mig att lyssna mycket mer på än vad jag någonsin gjorde på Move. Men med det sagt, den här är ju liksom snyggare på något sätt. Move var kanske någonting mera glatt och eget. Så att jag vet liksom inte, det här kanske inte är lika mycket en vinnare heller. Och det kanske inte ska vara. Jag vet inte vad man egentligen vill. Det enda jag kan säga är att jag är 100% säker att det här går till final. Det finns liksom inte en Janna att det här skulle missa, med tanke på att de är omtyckta, att de inte fick åka någonstans förra året, att låten är bättre. Det är liksom, jag tycker det känns helt självklart. Till skillnad från dig känner jag inte att jag vill lyssna på det här igen. Och med det sagt så är det absolut inte dåligt, och jag håller med dig helt om att det är klart att det kommer gå till final liksom. Och det har ju finalen att göra. Jag tror inte att det kommer vinna i år, för jag tror att nyhetens behag och liksom överraskningsmomentet är helt bortblåst. Utan det är liksom så här duktigt och kompetent, precis vad jag beskrev det som förra året, och då gick det ju och vann liksom. Men det är liksom, det är lite svalare och elegantare. Jag skrev i bloggen att så här, Move var mer bonnig, vilket är helt fel ord, för bonnig kan man liksom inte sätta i det sammanhanget. Men jag tror ni kanske förstår vad jag menar när jag säger bonnig, att den var liksom mer en glad trall liksom. Det här är någonting mer sofistikerat, som är skrivet väldigt tydligt till dem. Det gör också att det är mer att jag tycker att det känns mer konstruerat. Även om det är en snygg låt, så känns det så här att det här är skrivet för att mamma ska vinna igen. Vilket är inte så konstigt heller liksom, så att jag förstår ju allting, men det är någonting som tar emot. Och det är väl mest att jag är så här livrädd för att det här ska vinna igen liksom. Nu tror jag inte det, för att jag kände mig lite lugnare av att ha hört låten liksom. Och jag unnar dem all framgång, och jag tycker det är självklart att de ska vara med, och de ska gå till final och komma i toppen där, men det ska inte vinna liksom. För jag tycker att det är, nej, Melodifestivalen 2021 förtjänar en bättre vinnare, en starkare vinnare tycker jag. Jag håller med på den. Och sen blir det bollhav och stråhatt. Jag hade verkligen tänkt att ta med min stråhatt. Jag hittade nämligen stråhatt igår. Och så hade jag tänkt att jag skulle ha och vara lite rolig. Men det blev inte av. Nu får ni inte se mig i stråhatt. För den glömde jag. För det är Sannex och All Inclusive, skrivet av våra favoriter i Smith & Tell, har väl nu kommit fram. Även om de kallar sig för Hans och Greta. Men Aftonbladet har ju gjort ett litet avslöjande i veckan. Jag känner att du kan börja, så kan jag dra ner det till den. Du kan fylla i luckorna. Alltså det här är ju min låt. Egentligen vill jag använda ordet guilty pleasure, men det existerar inte i min bok, för att jag tycker att det är ett fult uttryck som jag tycker inte man ska inte använda det.
För all musik, allting är ju härligt. Allting är ju väldigt så här, subjektivt. Men jag blir jätteglad av den här. Jag tycker att det är superhärligt. Jag tycker det är en så här kul mix. Jag kan inte riktigt sätta finger på vad det är. Det är ju liksom dansband, men det är ju lite... Samir och Viktor. Fast ändå inte. Det är ju mycket liksom så här... Det är mer en så här glad dansbandstrall liksom. Det är liksom... Det fyller så många... Det är liksom så här dansband, check. Det är Samir och Viktor, check. Det är lite Hasse Andersson-grejen, check. Det är lite Edvard Blom-grejen, check. Det är liksom så här allt är samma på något sätt. Jag tycker att låten är jättehärlig. Och det är ju helt oemotståndligt tycker jag med liksom alla de här rimmen. Och sen när jag kom på att en anledning till att jag kanske gillar det är att den har samma så här... Det är få mellolåtar som drar på i-et. All inclusive. Och det gör även Sissi i Timotej när hon sjunger bli. Låter bli. Ja, så det är därför jag tycker om den. Men det här tycker jag är en gjuten andra chansen låt. Alltså så här, om folk har röstat på glädje i år, så varför skulle man inte rösta på det här? Jo, det skulle man inte kunna göra för att det kanske blir pajigt. Och det kan det bli. Men jag har ändå träffat han som sjunger i bandet och jag tyckte han var så här... Ja, men så här charmig, skön kille liksom. Det känns som att han skulle kunna charma tv-tittarna och få folk att tro på det här lite fjantiga rimmen liksom. Ja, jag sätter det andra chansen och det här är nog min näst bästa låt den här veckan. Jag skulle säga också, det här om det kommer till andra chansen, jag tror ändå inte att det kan slå ut någon av finallåtarna, men jag håller med dig, det här är liksom en väldigt tydlig trea den här veckan, precis som du säger, om de inte gör det så att det blir för mycket studentspex av det. Det får liksom inte kännas så, utan det måste kännas på riktigt, även om man gör det kul. Alltså, ja, ni fattar vad jag menar. Och skulle det komma andra chansen så skulle det kunna bli en dödsduell med tanterna om det hamnar liksom i en position där det kan göra det. Och så vidare. Men det finns ju, alltså, ja, jag fattar, alltså jag tycker också att det här är en jättehärlig låt. Det måste jag säga, det går liksom inte. Och även om jag har alltid haft lite svårt för så här Macaulay-texter liksom, så är det ju väldigt svårt att motstå när man rimmar liksom Skinnet svider och Gyllene tider och Är det gratis med sidor? Jag tycker det är ganska roligt. Det är i alla fall ett bättre rim än de här Rom och kola, la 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 la. Och så, okej, glöm det, ni får höra det sen. Så att jag slits lite här. Jag håller med, för mig är det också så här guilty pleasure, fast jag försöker också låta bli att använda det. Men om jag ser det så kanske, alltså jag står och väger här nu. När jag ser det så kan det här bli en av mina absoluta favoriter också. Men blir det inte bra så kommer jag nog inte alls tycka om det. Det är jättekonstigt, men det är nog så det känns. Det får liksom, det får inte bli för studentikost, utan blir det här härligt så kommer jag hoppa på det här tåget på 5 minuter. Men jag vill se det först, för att det är liksom, det balanserar där. Så att, ja. Mm. Så är det med det. Men som sagt, jag tror absolut att det här är trea. Det känns ju lite grann så. Och då hoppar vi vidare till låt nummer 6. Och när jag nämnde tidigare att jag hade att Sannex var min näst bästa låt den här veckan, så kommer min näst bästa låt redan nu. Och det är alltså inte någon av de segertippade låtarna. Din bästa menar du? Du sa näst bästa 2 gånger. Det här är din bästa låt. Ja, det här är min bästa. Ja. Om vi ska märka ord. Nu glider klingen in, kan vi säga. Precis, så tycker jag jättemycket om den här Klara Klingenström-låten. Den är liksom så här min påse rakt av. Sen att det inte är andras påse, det kan jag köpa. Men det är liksom så här vemodig pop med ett driv. Jag tycker att det är lite Patrik Isaksson möter Melissa Horn. Den har liksom så här båda delarna av hans vemodiga liksom pop, upptempo pop med hennes liksom sätt att sjunga och hennes vemod också. Det låter ju väldigt vemodigt då, men det är det ju. Och jag, för första gången på väldigt länge så träffar texten mig. Text brukar liksom gå in här och ut här för mig, men jag tycker att den här har en jättefin text om att liksom lämna en destruktiv relation och hitta sig själv och bli starkare. Så att jag gillar hennes sätt att sjunga på. Jag tycker att hon har en röst som liksom som berör mig, som inte som verkligen så här går in i hjärtat. Så att den här tycker jag är jättebra. Sen hur det går, ingen aning. Den här, det är samma sak här, att den skulle kunna komma 7 om hon liksom ger ett svalt och osäkert intryck på scen, men om hon är charmig
så skulle hon kunna lyfta in den här på en liksom andra chansen plats. Så I don't know, jag håller det öppet. Jag tycker också att det här är en av de bästa låtarna den här veckan. Även om det finns, ja, det är min bästa låt. Den har vi kvar på. Jag tycker att den är jättebra. Jag skulle vilja jämföra en, det var jättebra faktiskt med Patrik Isaksson där. Jag jämförde lite med så här, säkert möter Bobby Ljunggren. Eftersom jag tycker att det är väldigt Bobby när han är som härligast här. När det inte är liksom outrate-slager men inte heller Elisa. Utan att han hamnar någonstans som i Constellation Prize. Utan att det här på något sätt är likt Constellation Prize. Så finns det liksom det så här Bobby-vemodet. Och det jag menar med säkert är att hon gör ju också den här typen av texter på svenska. Som man verkligen känner är så här upplevda och handlar om någonting. Och som fastnar liksom. Så att... Ja, nej, men jag tycker också att det här är jättebra. Det här beror ju väldigt, väldigt mycket på Klara. Men jag tycker att det här är en svinbra låt, verkligen. Den här kommer jag också lyssna jättemycket på. Men som sagt, när jag skulle skriva vad jag skulle placera den så satte jag den typ femma, sexa. För att jag liksom kände bara att jag... Ja, men jag har så svårt här. Det känns liksom som att kanske... Även om Tess och Efraim Leo har sämre låtar, långt sämre låtar skulle jag säga i mina öron, så tror jag att så här, Snygg kille och en Alcazar kanske får mera uppmärksamhet än... en ensam tjej som sjunger, för att det alltid har funkat så. Sen vill jag gärna ha fel här, men ja. Mm. Ja, det var... En låt kvar. Det är en låt, låt nummer 27 kvar. Som Karin Gunnarsson sa när det var låt nummer 28 som vi skulle presentera. Nej, men så får man inte säga. Här... Nu har vi kommit fram till sista låten, låt nummer 27. Jag bara, va? Har jag missat någon annan bok här på vägen? Låtar har diskats längs vägen. Vi kan väl också passa på att tillägga att allting, Christer Björkmans herravälde började med excellence och slutar med Erik. Från E till E. Så finns det några likheter med Last to Know? Jag har inte hört sången än. Skulle... och inte sett koreografin. Vem vet om det är Erik gör en homage till excellence. Hoppas. Klädmässigt. Nej, det är, jag skulle nog säga att Melodifestivalen har kommit ganska långt på de där 20 åren som det är mellan excellence och Erik. För jag skulle nog vilja säga att det är så, medan excellence på något sätt, ja, nu skulle jag inte säga att excellence, men det var ändå liksom lite nya festivalen. Det var ju inte de här, det hängde ju med ganska mycket gammalt där i början om vi nu ska spåra in på det där. Men excellence var ju ändå så här, okej, det kan vara något annat, det kan vara idolartister som kommer med liksom någon sorts, inte slager utan någonting annat, bla bla bla. Så har vi hamnat nu på någonting som känns otroligt modernt i det här sammanhanget. Och det, jag vet att både du och jag skrev det, Tore, att man, här är det väldigt, alltså, även om det finns en rad, och vilket råkar vara refrängen, som påminner jättemycket om, vad heter låten med Gala? Freed from Desire. Freed from Desire, precis. Med en gång, vi gamla människor... har liksom känner igen den raden, så finns det inget annat där som påminner om den, utan låten är väldigt egen. Den är otroligt speciell genom att den inte egentligen har någon riktig refräng, eller det finns ju en refräng, man förstår ju vad som är refrängen, men melodimässigt är det verkligen väldigt mycket samma i vers och refräng. Den liksom bara pågår, vilket brukar vara vårt absolut värsta svärord, men här plötsligt har man gjort bara pågår till något fantastiskt. Varenda gång jag hör den här låten så tänker jag, fy fan vad bra den är, och jag ska också erkänna, jag har hört den någon gång innan. Men det har liksom ingen betydelse. Jag hittar nya saker i det hela tiden. Jag tycker att det här är jättehärligt. Och för mig så tror jag att det här är årets bästa låt liksom att lyssna på själv. Jag tycker jättemycket. Det ska bli jättekul att se vad Erik gör. Tror jag däremot en vinner? Jag vet inte. Tusse tror jag är bredare, har mera momentum och så vidare och så vidare. Men jag hoppas att Erik går ju direkt i final på lördag. Det kan jag inte tänka mig annat. Och sen tror jag han är topp tre någonstans i alla fall. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Alltså jag tycker att den här låten är, jag tycker också att den här låten är bra. Jag tycker att det är kul att Erik gör någonting nytt. Jag tycker det är kul att han gör någonting så här eget, och att det är bra att festivalen tillåter såna här typer av utvecklingar. Med det sagt så är det någonting i mig som gör att jag blir lite så här besviken, trots att jag har hört den tidigare och tycker att det är en bra låt. Så blir jag så här, men det är nog bara för att jag är svenska folket i den här podden. Jag är liksom så här, jag har bestämt mig, det är Tuss. och då kan inte jag ta till mig det här. Men jag tycker att det är en bra låt, och det är jättekul att se vad det här blir på scenen. Däremot har jag nog så här liksom fastnat i att så här, nej, men det här kommer inte att vinna Melodifestivalen. Och det är av den enkla anledningen att
jag började titta bakåt och så inser jag liksom att så här, vi har haft den här typen av, jag tror inte att det kommer vara, dotter kommer vara där, men jag tror inte att hon är liksom en så här vinnarkontender kanske. Det ska, hon är lite grann Anna Bergendahl förra året, att det är möjligt att det händer, men jag tror inte att den kommer vara i toppen. Förstår vad jag menar? Typ så. Med det sagt så tittar man tillbaka så finns det ju alltid en folkligare, bredare låt. Popular versus The Club. Tusse har Popular, det här är In The Club. Förra året, The Move till exempel. Move är Tusse, riktar sig bredare. Dotter, Erik, eller Erik är ju Dotter. Det finns så många exempel på det där. Liksom att, ja, men du vet, att jag tror inte att... Jag tror inte att folk kommer bara kapitulera helt och bara, men det här ska vinna Melodifestivalen. Och det kanske inte riktigt, och det är inte meningen heller. Det kanske inte är syftet med att Erik ställer upp igen. Vill han vinna? Ja, det är klart han vill vinna, men jag tror inte att det är på liv och död. Det viktigaste är att kickstarta karriären, och det gör han skitbra med den här poplåten. För det är en bra poplåt som visar liksom Erik var han står idag. Och jag tycker att det är en låt också som har flera lager. Man blir inte bara så här, okej, okay, aha, nej men det här, okej, okay, nej. Utan jag känner bara att jag vill höra den här låten igen. För att den är så intrikat, den är så snyggt byggd liksom. Den har så många moment som jag känner att så här, ja men det här gillar jag. Så jag blir inte besviken, jag tycker att det är coolt. Men jag blir inte så här, ja men det här vinner 2021 liksom. Det är också väldigt roligt att minus Anders Wrethov så är det ju samma låtskrivare på Tusse och Erik. Det är precis samma människor som har skrivit de här två låtarna. Så att det är bara det ska hyllas också, vill jag säga. Sen är ju grejen också att vi har ju fortfarande inte sett det här på scen. Så att det är mycket möjligt. Han kan ju liksom lyfta låten väldigt, väldigt mycket genom ett så här väldigt spännande och intressant nummer. Och då kanske det är den contender som jag tänker att det kanske ska vara. Men just nu är det svårt att se att jag ska rubba Tusse. Nej, men det är ju en låt som kräver lite mer. Jag skrev lite skämtsamt om våra frenemies som gör till exempel Slagervännerna podden som alltid jag vet att Marcus Björkander som är en av grundarna där som brukar kunna grotta ner sig i liksom de mest så här märkliga saker när en låt går i olika tempon. Jag kan tänka mig att han behöver en hel säsong för att reda ut att det är liksom samma vers som refräng. Men han är nog inte ensam att sitta hemma och liksom och inte, när man inte får det liksom, när man inte förstår, då kanske man inte röstar på samma sätt. Tusse förstår man ju på en sekund vad det är. Det är vers och refräng och det är härligt och det är snyggt liksom. Det här kommer nog vara mer subtilt liksom. Och det subtilt som du, precis som du säger, är väl, Loreen är väl den enda gången när någonting lite mer konstnärligt kanske gått hem framför någonting som har varit lite mer, ja men då får man väl ändå säga att Danny var lite mer brett just då kanske liksom, än vad Euphoria var. Det kan ju också vara ett tecken. Men visst. Ja. There we have it. Intressant i alla fall. Jag tycker att det är en kul deltävling som jag kanske inte tycker är den bästa deltävlingen, men jag tycker att den är intressant i alla fall för, just för att det är svårt att placera vilka som ska ta sig vidare till Andra chansen. Men vi är ju väldigt överens om att det står mellan, det är två låtar som kommer gå vidare, punkt slut, och sen så ska det extremt, extremt mycket till imorgon under repen innan vi känner att så här, oj, det här kan hota. Absolut. Typ så. Bra. Ja, var det alldeles just nu? Det var alldeles just nu. Ja. Imorgon kommer jag... gud, nu fick jag solen. Kolla. Woohoo, spöket. Hitåt. Nu, imorgon så kommer jag att skriva under repen på eftermiddagen. Och på fredag så kommer... Och sen blir det en slagstudio på avstånd. Och sen på fredag som vanligt så kommer vi väl att titta på... Det finns ju så jävla lite att skriva på fredagar. Det märker ni som läser bloggen. Det finns ju ingenting just nu att säga på fredagen oftast. För det ser likadant ut ännu mer i år än någonsin skulle jag säga. Men däremot så kommer vi ju titta på genrep på kvällen. Också på varsitt håll och göra en studio efter. Så den kommer åtminstone ge lite mer om programmet också. Jag hoppas på ett långt mycket roligare program än förra veckan. Och har alla förhoppningar när Pernilla Wahlgren dundrar in i den här tävlingen. Jag är inte orolig. Så fort Pernilla Wahlgren är med i Melodifestivalen så blir det alltid bra. Hon har aldrig gjort mig besviken. Aldrig. En av de få. Nu när jag tänker, det stämmer faktiskt. Piccadilly Circus, check. Tvillingsjäl, check. Jag vill om du vågar, check. Fly on the wings of love. Och Let your spirit fly, check. Det så heter den. Framförallt on top of the world. Nej, Pernie har aldrig gjort mig besviken. Möjligtvis när hon sjöng Thank you for the music i bröllopsklänning i Melodifestivalen 1994 som en mellanakt. Det tyckte jag var ganska tråkigt.
Men det är ändå, ni hör ju, det här är hardcore. Jag kommer ägna... Hardcore Wahlgren fandom. Gud. Gud vad roligt. Ja, men nej, det kommer bli ett jättebra program, tror jag. Så du menar att det sämsta Pernilla Wahlgren gjort i Melodifestivalen är Benjamin Ingrosso? Korrekt. Helt korrekt. Och då vill jag... Ja, fan, det är fan det sämsta. Hans två låtar är inte min påse. Nej. Och till och med Bianca Ingrosso har ju kommit tvåa i Lilla Melodifestivalen. Fan, det var en bra låt också. Jag älskar familjen Wahlgren, har jag sagt det. Men nog om det. Nu ska jag börja samla mina 1000 Pernilla-kort i appen. Vi ses imorgon. Tack för nu, vi ses imorgon. Hej!